vad det är mycket snygga tjejer här ikväll. Va? Alltså, jag kan säga att jag kom hit ikväll med min pojkvän, men det vore väldigt oproffsigt att gå hem med honom. Jag är från samma stad som Mia Lodale. Glöm inte det. Jag har lite bros på. Jag skulle egentligen delat ut det här priset tillsammans med en annan härlig kvinna som heter Maud Olofsson. Men ja, du applåderade, men hon kunde tyvärr inte vara här ikväll. Hon har ju så mycket att göra. Jag ser att Mona Sahlin skakar på huvudet där. Ja. Det skulle du aldrig ha gjort så, nej. Just det. Men Maud var så upptagen för hon skulle inviga en grop i Hälleforsnäs. Just det. Sån är hon. Men jag tänkte, jag har ju delat ut så mycket pris på så många galor i år, så jag gör det här själv. Och Maud hade då vänligheten att faktiskt skicka ett fax till mig. Och det var väldigt viktigt att jag läste upp det. Så håll i hatten. Här kommer det. Bävar och lesbianer! Tack för applåden! Jag är hemskt ledsen att jag inte kan vara med på homosexgalan i år heller. Men nu, när alliansen har tagit makten, så är vi så otroligt populära och ska vara överallt samtidigt. Särskilt jag, Maud! Vad i himmelens dagar har du gjort med det? Va?
106 eller? 20. Nej, ni får skärpa er. Om ni ska härma mig så måste det bli lite bättre. Höj standarden lite, tycker jag. Ger ni det över priset? Jag ska göra det. Vi har fått ett uppdrag här. Vi ska dela ut pris också. Som en del av Maud, Maud och Maud har att säga. De nominerade i kategorin årets gayklubb är... Connection. Jag är här! Vinnare är...